fantastiskt. Det är kul att vara här. Man ser också att killarna sprudlar av energi. Så att vi ser fram emot imorgon. Det ska bli en väldigt, väldigt rolig match och början på ett äventyr som för oss alla tror jag kommer betyda väldigt mycket. Hur är det tillbaka för dig att vara i Nederländerna? Nej, men det är nice. Alltså, man pratar med några bekanta idag och kommer tillbaka till ett land man ändå på något sätt började sin proffskarriär utomlands är väldigt roligt. Så att, det har varit många positiva lyckönskningar och härliga människor här, så det är kul. Hur har resan varit än så länge? Ni åkte efter lunch? Mm. Det har varit bra. Vi valde att träna på hemmaplan för att kunna gå igenom vissa taktiska detaljer under morgonen och sen lite lunch och behandlingar och så vidare. Sen flög vi här i eftermiddags och sen så har vi haft mer eller mindre en frivillig träning för att få känna på plan lite. De som behöver det och vissa som inte vill göra det, de fick ta det lite lugnare. Vad väntar oss imorgon? Ett bra fotbollslag i extremt bra form skulle jag säga. De har startat ligan väldigt, väldigt bra. Givetvis kommer vi också med en skön känsla. Vad har vi? En 19 matcher med en förlust mot Djurgården och så. Ja, en förlust mot Molde, men som ändå blev en straffläggning som vi vann. Så att vi har en positiv känsla på de 19 matcherna som gör att vi står starka. Men vi möter ju ett väldigt formstarkt lag och ett starkt fotbollslag offensivt sett som givetvis kommer sätta oss under prov på många av de bitarna som vi också är i den här turneringen för att kunna mäta oss med. Så att det kommer bli tufft, men vi ser fram emot och jag tror ändå att vi kommer med en beredskap och en matchplan och en individuell positivitet som gör att vi kommer kunna stå upp på ett bra sätt. Tack.